Älska dina fiender och gör gott mot dem som förföljer dig och är elak mot dig. Be för dina fiender och så vidare. Jag ska läsa vad Jesus säger i Matteus 5:43-48. Ni har hört att det är sagt, du ska älska din nästa och hata din ovän. Jag säger er, älska era ovänner och be för dem som förföljer er. Då är ni er himmelska faders barn. Han låter sin sol gå upp över onda och goda och låter det regna över rättfärdiga och orättfärdiga. Ty om ni älskar dem som älskar er, vilken lön får ni för det? Gör inte publikaner det också? Och om ni hälsar endast på era bröder, vad gör ni för märkvärdigt med det? Gör inte hedningar det också? Var alltså fullkomliga så som er fader i himlen är fullkomlig. En annan översättning är, var perfekt så som er fader i himlen är perfekt. Så vi ska alltså älska våra ovänner och be för dem som förföljer oss. Tänk på det, kära vänner. Ha det bra. Hej.